Halloj på er alla! Idag ska vi göra någonting så ovanligt som att jämföra två olika expansion packs. Vad tycker ni om det? Jag vet att många har frågat efter vilket som ger bäst prylar och då tänkte jag jämföra studentliv med ekoliv. Så det är de två vi ska visa upp idag. Så vi tar fram studentliv här. Och här har vi då bygglägesföremål. Och ni ser att i studentliv så kommer det också en ny hiss. Och de här finns ju också i vad heter det? Stadsliv heter det. Och här fick vi också cyklarna. Och det var ju otroligt kul. Och den här älskar jag, pingisbordet. Så att det är ju mycket att göra där och även att ställa ut när man gör kanske i ett garage eller ett hobbyrum. Så att man kan ju bygga mycket med såna här bostäder, privata bostäder och villor och sånt. Toaletten är väl inte någonting som man kanske använder i ett hem, men det här var ju verkligen någonting som jag rekommenderar, alltså den här lilla duschen. Då kommer det Man sätter den på väggen och så är det som ett litet avlopp där nere i mitten med en sån här sil. Och den är ju så händig för att den går ju att placera i den minsta pyttelilla badrum som finns. Så det är ett stort plus med den här packen. Studentliv när det gäller byggen och så de här fönstren. De här finns ju i många olika färger och bland annat vitt då förstås som vi alltid vill ha också. Och det är jättekul att ha. Och så den här dörren matchar ju. Men alltså de här fönstren, det finns en med lite snickeri under så här målat. Som även syns på insidan när man placerar dem. Och sen finns det den här lilla som passar kanske i en liten stuga, toalettfönster eller någonting i hallen. Vad man nu vill ha. Så att det är mycket sådana här bygglägesgrejer här. Och sen de här enkelsängarna som följer med studentliv. Och en ny skrivbordsstol som är helt underbar också. Det finns i många färger. Så att på det hela taget, ni ser, det är så mycket saker. Och den här rektorsstolen kallar jag det, som passar till det här skrivbordet, som också kommer i olika färger. Och det här bordet, det är ju en kateders, ja, ett skrivbord för en kateder, men det kan man ju använda var som helst, i och för sig. Och det liknar förresten den som finns i Dags att jobba, i kriminal. Karriären finns den, polishuset. Och så är det då de här väldigt, hur ska man säga, lite mer antika hus eller äldre hus då som är utav sten. Och de passar ju i sådana hus mycket. Och här har vi som jag vet att det finns den här dörren i Englands, den här, vad heter den, Downing Street. Och den finns i svartvitt. Så den kanterna, dörrfodren är vita och dörren är svart. Precis den dörren. Så ja, jag rekommenderar studentliv bland annat. Men då ska vi gå och titta Ja, på. ekoliv, det är någonting helt annat. Det är raka motsatsen till studentliv kan man säga. För här är det bara moderna saker som gäller. Och här har vi bland annat en serie med olika dörrar som har en kant utav metall. Ni ser att den kommer ut en bit där. Och även fönster som är just i den serien också. Det är metallkant. Och en del är lite sneda så här. De står ut lite ut från fönstret. Eller från väggen, husväggen menar jag. Så det är metall runt. Så det är ultramodernt kan man säga.
Och de här fönstren, de är roliga för de kan man sätta i hörnen. I ett hörn på ett hus. Där finns det också i olika höjder. Och de här är också en serie för sig. Och där har vi en jätterolig. Det är som tunn, vad ska jag säga, det är som tyg uppspänt på ram. Och så ligger de sådär omlott lite grann så det luften kan blåsa in där. Och så en dörr som passar, matchar dem. Och sen har vi väggar i metall. Den här gråa och den här har lite struktur också. Finns i olika färger. Och det som är nytt här, det är ju massor med såna här väggkonstverk kan man säga. Här är det med blommor. Och då finns det ju för låg, medelhög och hög vägg. Och just de här träspaljerna, de sätter man mot en vägg också. Och en del har ju satt först en sån här rak. Och sen har de satt den här med horisontella pinnar över den här. Och då blir det som ett, ja, som rutigt. Och då har de satt växter som klänger upp där. Har jag sett. Och det här är en ny skorsten. Det har vi inte så många utav. Och väggmaterialen är ju, den här till exempel, den kommer i en underbar färg som jag har använt mycket. Som lite rödbrun sådär ljusare. Så det är som plank, precis som en plank. Och här har vi en samma vägg då med en underdel i metall. Och det här är den här där man kan odla olika insekter. Och en larver. Kartong, den är jätterolig att använda faktiskt. Och så har vi en dörr till en container. Och vad ska vi titta på mer? Och ni ser ju här, det finns olika sorters möbler. Och det fiffiga med just Ekoliv att där måste Simmen själv tillverka de här sakerna. Och det gör de med hjälp av den här apparaten. Den är lika hög som Simmen, eller lite högre till och med. Och det är den man använder när man bygger de här olika möblerna. Som till exempel den här byrån. Och den soffan. Så att man kan även använda ett fusk och ta fram dem ändå. Och här har vi bänken då som man stöper ljus med. Och här har vi de här vindkraftverken. Den här sätter man på marken, den är lite högre. Och så den här kortare sätter man på ett hustak. Och den här använder man, den här plattan, till i ett nytt yrke som heter stadsdesigner. Och här har vi fler såna här möbler som man kan bygga själv. Eller Simmen gör det. Ja, alltså det finns mycket. Och så en ny sån här röllekamatta kallar jag det, som vi har i Sverige. Och en mysig spegel. Den här har jag använt mycket. Och en ny blomma. Och den där lilla skålen är ju också fin. Så här har vi nytt golv. I olika färger kommer den. Och en plåtfasad. Jättehärlig. Den här finns i massor med olika färger. Jättefint. Och så den här i trä som är liksom fastsatt med träpaneler. Och även här finns mycket såna här rumsavdelare. Och så blommor, växter på höjden. Och där har vi ett till utav de här med vikta såna här skärmar då, ett fönster. Och den här, det är ju en prydnad bara, men åh så gullig. Ja, det var ungefär det jag hade. Och så var det lite den här. Det här är nog tak tror jag, nya tak. Och här är nytt golv. Jag tror inte det där var. Kommer inte ihåg just nu. Men jag tänkte i alla fall att vi skulle gå in och titta på de här två packen. Och då ska vi gå in och titta på studentliv tar vi först. Här har vi den. Och
vi kan väl gå in i, vad ska jag säga då? Vi kan titta på den här tomten. För här är det ju den här gamla delen, mitt i stan där, mellan de här två universiteten. Så det här är väldigt gammalt. Ni ser. Och då kan man titta på de här skorstenarna till exempel. Den följde ju med i det här packet också. Och så att man kan bygga de här roliga källarlägenheterna kan man göra med den här packen. Så alla hus är väldigt gamla här och så finns det den där ruinen. Man kan tyvärr inte gå in där, men man kan ju gå på de här gatorna utanför och titta. Och här uppe finns det universitetsbiblioteket, det stora. Då är det uppförsbacke här och då kan de cykla upp här, simmarna. Och då ställer de sig upp och trampar. Att komma upp, för den är ganska brant den där backen. Ja, det var väl det jag hade att visa där. Vi ska gå tillbaks till kartvyn här. Och titta. Här borta har vi det gamla universitetet. Med sina byggnader och så, och bostäder. Och här är de här två universitetsbostäderna då för studenterna där. Två stycken stora. Och sen finns en liten sån här gemensam där de kan äta mat gratis. Ja, och då kan vi gå över och titta på studentliv. Nej, den här Evergreen Harbor tittar vi på. Här har vi. Här finns det ju tre olika kvarter kan man väl kalla det för. Och det roligaste är ju faktiskt den här mittendelen som är väldigt mycket sopor som ligger överallt. Så, och då ska vi titta på det här huset. Det är ju som en kran där. Och här inne finns det ett sovrum. Vi kan gå in och titta där. Då klättrar de upp för de här stegarna. Stege är ju det som kommer med ekoliv. Så att det man är sugen på är stegar, så ska man köpa ekoliv. Och så finns det så mycket mysiga miljöer här. Ni ser att det är mycket, mycket, mycket sopor överallt. Jag ska ta bort de där rutorna bara. Och så är det såna här stora cementrör som ligger lite här och var, som de använder i fabrikerna. Och här ser vi några containerhus. Så som en slutsats till vad jag rekommenderar. Är man väldigt sugen på att ha moderna hus, då ska man köpa ekoliv. Men är man mer åt det här gamla stuket med riktigt fina, värdiga gamla stenbyggnader med gammaldags fönster och så, då kan man satsa på studentliv. Och då kan man dessutom gå på universitetet och plugga. Så det var vad jag hade att säga om det här. Så nu är det bara upp till er att välja. Tack för att ni tittade. Ha det bra idag. Hej då.